Good morning trading lovers. Det är lite skivor från Vetlanda just nu. Det är bara den här äldre generationen som kommer ihåg det. Det är den 7 mars och jag tänkte börja som vanligt att titta på S&P 500. Det är en 15 minuters graf och vi kan se inledningsvis att indexet öppnade uppåt upp till 15:45 hade vi som högst och sen föll indexet ner till 15:38, låg här och skvalpa, och även igår så var det en, som ni ser, en väldigt trevande dag. Hände i stort sett ingenting. Om vi då tittar på 60 minuters grafen så kan vi konstatera att vi har en svag säljsignal här uppe och avståndet börjar bli stort upp ner till 200 perioders medelvärde. Så om vi då tar och lägger på våra streck. Så. Så ser vi ju nu att den här inledande uppgången och sen nedgången fick ju nästan en till en doj här uppe. Och det vet vi att kursstaplar med små eller obefintliga boxar efter en upptrend ska vi ta på största allvar. Dock så ska vi inte bli nervösa innan vi behöver vara det. För så länge Marabouso-linjen på den här kursstapeln kring 15:32, men sen har vi en stöd. Säg 15:31, så länge 15:31, den här utbrottsnivån som vi hade här, så länge den är intakt, så ser jag en eventuell rekyl som hälsosam. Och vi kan förmodligen räkna med att kursen kommer att sticka upp från den här nivån då. Men skulle det visa sig att det är inte förrän vi får en, så länge vi får, det låter lite vimsig, jag vet inte. Men så länge vi får högre toppar och så länge vi får högre bottnar, så ska vi naturligtvis navigera för fortsatt uppgång. Och den första konkreta säljsignalen som vi kan tänkas få, det är ju om 14:85 här, om den här nivån punkteras här. Då har vi fått den första lägre botten och i så fall så kan vi börja fundera på. Eller inte då, utan vi ska naturligtvis, de som är kortsiktiga ska ha placerat sina stoppar här redan, men i de som är riskvilligt inställda kan ju börja fundera på att gå kort om den här nivån punkteras, men inte för. Men så länge vi presterar högre toppar och högre bottnar så navigerar vi för uppgång och så ser vi rekylerna som köplägen istället. Samtidigt är det ju så att en sån här doji efter en upptrend är ju ett tecken på att köptrycket håller på att avta. Kommer det tillräckligt många såna här så är risken, jag har ju faktiskt ett bra exempel på det, så är ju risken stor, även om jag vet att det där var det italienska valet, för det kommer jag få 100 kommentarer om nu bara för att jag inte påpekar det. Men i alla fall, så är det ju så att flera såna här och ett brist på köpintresse kommer att göra att kursen mer eller mindre kan falla av sin egen tyngd. Och det räcker med väldigt litet engagemang från säljarnas sida för att det faktiskt ska bli en lite mer omfattande rekyl. Men där är vi inte. Vi har negativa varningssignaler, negativa divergenser och vi har indikationer på ett avtagande köptryck, men inga säljsignaler.